you get to hear me now. Hej allesammans och välkomna till en ny video. Och jag är så supertaggad idag för att jag befinner mig i Etiopien. Och jag har mina studiolampor och mitt stativ och allting. Så att det känns liksom back to normal. Det känns helt fantastiskt att stå här i rampljuset igen. Idag så tänkte jag dela med mig av 10 saker som ni troligtvis inte kände till om pengar. Alltså en sjukt intressant video måste jag säga. Jag kommer ta upp fakta som ni bara måste känna till. Är just du ny på kanalen, glöm inte att trycka på prenumerera här nere och följ mig jättegärna på Instagram. Valin Lea heter jag där och mina barn, de har också Instagram. De heter elvin.liam och har ganska roliga underhållande bilder som ni kan checka in om ni vill. Jag tänkte att det är dags att svara på en dagens fråga som kommer från Benjamin. Han undrar hur gammal var jag när jag flyttade hit till Etiopien? Och jag var faktiskt 22 år gammal när jag träffade GT som är min kille, och det var ju på grund av han som jag flyttade hit. Vill du hamna här på dagens shoutout, dagens fråga, så kan du kommentera en underhållande eller en spännande fråga nere i kommentarsfältet som jag kan svara på i en kommande video. Men jag tycker att det är dags att köra igång den här money money videon. Saker som ni måste känna till om pengar. Det är nämligen så att det första i världen som började att använda sig av liksom papperspengar, det var kineserna. Men det var faktiskt fransmännen som tog i bruk, alltså de första som egentligen började använda det på riktigt. Kineserna skapade pengarna, men fransmännen, det skapade också pengar och började använda dem dagligen, jämfört med kineserna som bara ville skryta om att de hade skapat pengar. Nej, men i alla fall, så fransmännen var de som tog liksom i bruk eller började använda pengarna först. Och det som är ganska kul att veta med såna här papperssedlar, man tänker ofta att det är gjort av papper, men så är fallet inte. Det är nämligen en blandning av bomull och linne. Så tekniskt sett så kan man ju egentligen säga att det är kläder. Vi går runt och betalar kläder med. Nej, jag skojar bara. Nej, men allvarligt. Så att man tänkte att det var papper, men så var det inte. Dollartecknet, det är ju ett väldigt känt tecken. Och hur kom det egentligen till? Om ni tittar på den här bilden så kommer ni få en aha-upplevelse. Det fick i alla fall jag. Det är nämligen så att dollar, alltså det är en amerikansk valuta, US dollar. US är ju förkortning av United States och US. Om man lägger ihop det här, ni ser själva på bilden förvandlingen, alltså hur dollartecknet skapades. Så dollartecknet står ju egentligen för United States, alltså riktigt bra där, alltså väldigt innovativt måste jag ändå säga. På tal om dollar, att en dollarsedel, den kan man faktiskt vika 4000 gånger innan den liksom smula sönder. 4000. Där försvann lampan, så här ser alltså ut, elektriciteten försvann. Så här ser alltså ut utan då studiolamporna, men vi fortsätter ändå. Så att en dollar smulas alltså sönder efter 4000 vikningar. Men något annat som är ganska så fascinerande, det är att 90% av alla de amerikanska dollarna har spår av kokain på sig. Hur sjukt är inte det? 90%, det är bara 10% som inte har varit i liksom the drug business. Det är ju helt galet. Jag öppnar upp gardinen här bak så att får försöka få det här att funka även fast det inte är någon elektricitet nu här hemma. Så får vi använda dagsljuset. Jag hoppas att ni inte stör er på ljuset för mycket. I alla fall, nästa punkt det är det att 1923 så tappade valutan i Tyskland värdet så extremt mycket att folk till och med började tapetsera väggar med pengarna. Alltså det är så sjukt, man kan inte fatta det. Och inte nog med det att de tapetserade, för det kan ju vara lite flashigt att ha så här pengar på väggen. Det till och med användes som tändved. Alltså när man ska tända en brasa för att ha något sån här krispigt papper i botten, så använder de sedlarna. Så en sådan extrem inflation blev det i landet att pengarna var värda noll. Alltså ingenting. Det är helt sjukt. Nästa punkt är faktiskt ganska intressant. Det är nämligen så att en livslängd på ett mynt, alltså då menar jag hur länge det kommer vara typ ett gott skick. Alltså mynt finns ju från flera hundratusen år tillbaka, men i snitt så räknar man med att det ska leva ungefär 30 år ett mynt.
Sen så i snitt så räcker en mindre värdlapp, alltså typ en 20-lapp, cirka 4 år. Och en peng, eller en sedel som är, har värdet, alltså ett högre värde, räcker oftast 15 år. Som till exempel en 500-lapp eller en 100-dollars sedel. Så alltså ju högre värdet sedeln har, desto längre håller den. Och mindre värde håller... ja, mindre länge, helt enkelt. Ganska intressant. Det är saker som man egentligen kanske inte tänker på. Eller gör ni det? En annan väldigt intressant sak när det kommer till pengar, det är att 95% av alla sedlar och mynt som produceras är egentligen bara till för att byta ut de gamla. Så att när det kommer 95% av en lass med sedlar, det är egentligen bara för att man ska liksom byta ut och förnya de gamla. Så alltså bara 5%, en väldigt, väldigt liten procent, är liksom tillökning av sedlar och mynt. Man tänkte kanske inte på det, eller jag kanske inte reflekterat så pass mycket om pengar tidigare. Eftersom allt, eller det mesta är ju digitalt nu, men alltså det är ganska coolt ändå att 5% är enbart nyproduktion. Och man tänker typ att ja, men här är det bara produceras och produceras. Men så är fallet inte. Den här punkten är ju ganska konstig, måste jag säga. Det är nämligen så att i länder till exempel som Kanada, där är du tvungen att deklarera. Du måste alltså berätta all din inkomst, även om den är olaglig. Så att du ska liksom skatta på all din inkomst oavsett vad. Och det för exempel kan vara om du håller på med droger och säljer droger. All din inkomst ska deklareras, men Skatteverket då i Kanada, deras skatteverk, de har, alltså de får inte liksom ta det här materialet och gå till polisen för att liksom få fast de här som langar och säljer droger, utan det de får göra är bara att ta in skatten och sen blir det hemlighetsstämplat. Det går inte vidare. Men du är alltså obligatoriskt, du måste meddela detta till Skatteverket, all sorts inkomst. Det är lite kul när man håller på med så här en kriminell verksamhet, men då ska man skatta på det. Nästa punkt, den kanske är ganska självklar, men det är nämligen så att i stort sett alla länder så är det olagligt att vara kreativ på ansiktena på sedlarna. Ni vet, det finns ju alltid ansikten på sedlarna. Det kan vara lite kul att rita på dem och det kan ju typ se ut så här. Men det är alltså olagligt, så bryt inte lagen där ute. Måla inga fina ansikten på sedlarna. Oj, den här punkten är mindre trevlig. Det är nämligen så att på kontanter så kan bakterier sitta upp till 10 dagar. Alltså de sitter fast som en himla plåster på pengarna. Alltså 10 dagar, det är ganska lång tid. Det är inte 10 minuter vi säger här. Men det som är skönt för er i Sverige, det är ju att allt betalas ju som, eller det mesta betalas ju typ med kort där. Men här i Etiopien är vi ju ganska bak i tiden, så att cash is king här. Så det är bara kontanter. Jag rör ju i kontanter hela tiden. Varje dag, hela tiden. Nej, inte hela tiden, men ni fattar. Alltså det är inte fräscht. Jag tror jag ska gå och tvätta händerna nu. En annan ganska konstig och crazy, inte konstig, en ganska självklar sak, men något som man kanske inte reflekterar över, är att det är bara 8% av alla pengar, alla papperspengar. Nej, nu sa jag fel. Det är bara 8% av alla pengar i världen som finns i pappersformat, eller i kontanter helt enkelt. Allt annat är i datorn, i cybervärlden helt enkelt. Så att allt är liksom elektroniskt, eller 92% är elektroniska pengar. Jag kan inte riktigt säga pengar, men det är ju pengar. Typ när du loggar in på din internetbank, där ligger ju pengar. Men det är ju inte pengar. Det är ju pengar, men inga kontanter. Så att ja, det är lite coolt att bara 8% av världens pengar är kontanter och resten uppe i rymden. Hur galet är inte det? Så där hörni, det var alltså mina fakta om, alltså sjukt intressanta fakta om pengar. Alltså jag har lärt mig så himla mycket av att göra den här researchen. Jag tycker det var väldigt, väldigt intressant. Skulle ni vilja ha någon liknande video som det här med pengar, kommentera det ner i kommentarsfältet, så kan jag säkert lösa något. Tack snälla du för att du tittade på den här videon, och tack för att du tittade till slutet av videon. Vilken keeper du är. Nej, men jag hoppas att vi ses imorgon igen med en ny video. Glöm inte att tumma upp den här videon, och så ta hand om er, behandla andra som ni själva vill bli behandlade, och glöm inte att följa mig på Instagram. Valinlea. Ha det bäst. Puss, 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 puss. Hejdå.